Välkomna till Gävle konserthus och dagens konsert med Gävle symfoniorkester. I december 2019 bländade Yeol Eum oss med sitt spel. Det ledde till en omedelbar återinbjudan. Men det finns en pandemi och den har gjort att det har dröjt tills idag innan vi kan höra henne spela här igen. Och idag ska hon spela Chopins andra pianokonsert tillsammans med orkestern. Konserten avslutas med Brahms fjärde symfoni. Allt under ledning av vår chefdirigent Jaime Martin. Jag önskar er en fin stund tillsammans med oss. Music please.